Kekitic, 0-0 idag mot Öster. Vad är dina kommentarer direkt efter matchen? Besvikelse faktiskt. Jag tror vi förtjänade att vinna matchen. Hade bättre chanser, speciellt i andra halvlek. Men deras målvakt var riktigt bra idag och kanske vi var inte så fokuserade, eller jag inte fokuserat att göra mål för två riktigt bra möjlighet. Så ja, besvikelse. Du var nära där precis i slutminuten. Vad tänkte du när du fick chansen? Ja, det var lite, bollen var i 16-området, kanske 10 sekunder. Det var många spelare som nickade och sen kommer plötsligt till mig och det var mellan mig och deras målvakt i halv meter, så jag försökte nicka, men jag vet inte, jag ångrat mig nu, kanske skulle jag försöka med foten eller något sånt. Men det är så, det är en del sekunder att bestämma sig, så det var så. Första halvlek så var det inga jättechanser från Chile, utan det var Öster som hade två chanser via långa inkast, den ena gick i stolpen där. Vad sa ni efter i pausen, vad sa ni till varandra? Vi sa att vi måste vara starkare i defensiv, speciellt i de fasta situationer, för att de var jättefarliga för den. Lite starkare och första duell och andra bollar runt deras lång inkast. Och vi måste på anfallsspelet, vi ska röra oss mer och försöka skapa något. Och ändå plan var jätte dåligt. Jag kommer inte ihåg vår plan så dåligt som idag. Men ändå, jag tror vi var ganska passiva framme. Alla. Varför tror du ni blir passiva? Jag vet inte. Ibland går inte att beskriva och varför. Typ mot Hammarby var allt gick bra. Varje pass, varje skott på mål gick in. Och idag är bara ingenting vill gå in i mål. Och så är det ibland. Man kan inte förbereda sig innan varje match. Idag ska jag spela bra eller idag ska jag förbereda mig så att spela bra. Det är bara att öppna sig, så match öppnar sig så. Tyvärr, idag blev 0-0 bara. Var det frustrerande där för er mittfältare? Ni fick jaga mycket boll, men det var inte så mycket boll ni hade. Nej, vi hade inte mycket boll faktiskt. Det var, jag vet inte, det var på grund av planen eller jag har ingen aning. Men de spelade också jättedefensivt, man kan säga. Men 8-9 man, så de nöjde sig med en poäng. Så de spelade så och väntade på kontringar och så de lyckades. Nu är det ju faktiskt en cupmatch innan nästa match borta mot Assyriska. Hur känner du själv? Den är ju redan på onsdag. Kommer du spela den eller kommer du vila? Ingen aning. Jag fick en smäll här i lår från deras målvakt. Så jag tror inte jag kommer spela på onsdag. Men jag tror det är viktigast för oss att vi på söndag mot Assyriska borta, tuff match. Att vi försöker ta poäng från konstgräs också som inte är våra starka sida. Men vi får se. Det är nyanser som bestämmer, så är det.